Jag läser från Första Mosebok kapitel 46. Israel bröt nu upp med allt han ägde och kom till Beersheba. Där offrade han slaktoffer åt sin far Isaks gud. I en uppenbarelse om natten talade Gud till Israel. Jakob, Jakob. Han svarade, här är jag. Och Gud sade, jag är Gud, din fars Gud. Var inte rädd att fara till Egypten, ty där ska jag göra dig till ett stort folk. Jag ska själv fara till Egypten tillsammans med dig, och jag ska själv föra dig därifrån. Och Josef ska bli den som sluter dina ögon. Så lämnade Jakob Beersheba. De som Jakob hade med sig till Egypten och som härstammade från honom, hans sonhustrur, alltså oräknade, var sammanlagt 66 personer. Och eftersom de söner Josef fick i Egypten var två, blev det sammanlagt 70 personer av Jakobs släkt som kom till Egypten. Israel hade skickat Juda i förväg till Josef för att få reda på vägen till Goshen. När de kom fram dit lät Josef spänna för sin vagn och åkte till Goshen för att möta sin far Israel. När han nu stod inför honom föll han honom om halsen och grät länge. Och Israel sade till Josef, nu kan jag dö, nu har jag sett dig och vet att du lever. Josef sade till sina bröder och till de andra i sin fars familj, jag ska uppsöka farao och underrätta honom om att mina bröder och hela min fars familj har kommit till mig från Kanaan. De är herdar, ska jag säga. De har alltid hållit boskap och de har med sig sina får och kor och alla sina tillhörigheter. När sedan farao kallar er till sig och frågar vad ni livnär er på, ska ni svara, Herre, vi har hållit boskap i hela vårt liv, vi liksom våra fäder. Då kommer ni att få bo i Goshen. Herdar är nämligen något orent för egyptierna. Josef kom till farao och underrättade honom om att hans far och hans bröder hade kommit från Kanaan med sina får och kor och allt de ägde och nu var i Goshen. Josef hade tagit med sig fem av bröderna och lät dem träda fram inför farao. När farao frågade dem vad de livnärde sig på, svarade de, vi är herdar, herre, vi liksom våra fäder. Sedan sa de till farao, vi har kommit för att vara en tid här i landet. Vi har inget bete till våra får och getter, eftersom det är så svår missväxt i Kanaan. Vi ber dig, herre, låt oss få bo i Goshen. Farao sa det till Josef, din far och dina bröder har alltså kommit till dig. Hela Egypten ligger öppet för dig. Låt din far och dina bröder bosätta sig i den bästa delen av landet. De får bo i Goshen. Och om du känner några av dem som duktiga karar kan du ge dem uppsikten över min boskap. Sedan hämtade Josef sin far Jakob och föreställde honom för farao. Jakob hälsade farao och farao frågade honom om hans ålder. Min vandringstid har varit 130 år, svarade Jakob. Få och svåra har mina levnadsår varit. De har inte blivit så många som mina fäders vandringsår. Jakob tog farväl av farao och lämnade honom.
Josef lät sin far och sina bröder bo i Egypten och gav dem jord där, i den bästa delen av landet, i Ramses, så som farao hade befallt. Och Josef sörjde för att hans far och hans bröder och hela hans fars släkt fick livsmedel, allt efter familjernas storlek. Israeliterna bosatte sig alltså i Goshen i Egypten. Där skaffade de sig jord och de var fruktsamma och blev mycket talrika. Jakob levde 17 år i Egypten. Hans livstid blev 147 år. När tiden närmade sig då Israel skulle dö, kallade han till sig sin son Josef och sade till honom: jag ber dig om en ynnest. Lägg handen mellan mina lår och svär att visa mig din kärlek och trofasthet. Begrav mig inte i Egypten. När jag har gått till vila hos fäderna, för mig då bort från Egypten och lägg mig i mina fäders grav. Josef svarade: jag ska göra som du har sagt. Ge mig din ed, sade Jakob. Och han gav honom sin ed. Sedan knäföll Israel vid sängens huvudgärd. Så lyder här. Så far, var älskat och helt av sin kärlek.
har ju den texten som Sanna läste, en av de absoluta höjdpunkterna i berättelsen om Josef. Efter 22 år så förenas äntligen Jakob med sin son Josef. Bibeln använder ett verb här som ofta används vid gudomliga uppenbarelser, när den ska liksom berätta om den här viktiga återföreningen. De kramar om varandra länge. Och det står att Josef gråter. Om jag hade sett det här på film så hade det garanterat varit en scen som jag hade blivit ordentligt fuktig i ögonen av. Alltså. 22 år har de varit ifrån varandra. Fadern har sörjt sin älskade son, men nu får de vara tillsammans igen. Omfamningen avslutas med att fadern säger: nu kan jag dö. Nu har jag sett dig och jag vet att du lever. Dagens avsnitt i Josefs berättelse utvecklar den förlåtelse som skedde förra veckan. Och nu får familjen äntligen liksom leva tillsammans igen. De drömmar som Josef hade som ung går ju faktiskt nu i uppfyllelse. Och texten gör också en poäng av att de var 70 stycken som flyttade ner. Och där kan man tycka att det spelar där någon roll liksom hur många de var. Men det är en återkoppling till den släkttavla som vi hittar i första Mosebok kapitel 10. 70 är också ett tal som säger att ja, men det här var liksom hela familjen, det var hela släkten. Hela Israels folk flyttade nu ner till Egypten. Och jag tänkte lyfta fram några poänger utifrån de här texterna. Vi kan väl be en bön tillsammans först. Herre, tack att vi får vara här och fira gudstjänst tillsammans idag. Tack framförallt för att du är här, för att du är så intresserad av var en av oss. Du känner oss. Du vet vilka tankar, vilka funderingar vi kom hit med, Gud. Och jag ber att du ska möta var en av oss på det sätt som vi behöver. Tala till oss, Gud, hjälp oss att öppna upp våra hjärtan så vi kan liksom höra det som du vill säga. Amen. Vi hörde ju om när Josef presenterar sin familj för farao. Så låt han först sina bröder möta härskaren över Egypten. Och det känns som ett ganska stelt samtal som utspelar sig där. Sen så låter han sin 130-åriga far komma inför farao. Ett lite mer avslappnat samtal utspelar sig. Det stod så här i texten som vi läste att sen hämtade Josef sin far Jakob och föreställde honom för farao. Jakob hälsade farao. Här finns det en översättning som man skulle kunna diskutera. Att Jakob hälsade farao. Att hälsa någon innehöll en välsignelse. Lite som vårt god dag ursprungligen betydde: må Gud ge dig en god dag. Och de flesta engelska biblar, om man läser den texten, de väljer också ordet blessed, välsignade, istället för greeted som skulle översättas hälsade. Så här kommer en åldrad man, något som visserligen ingav respekt hos egyptierna för att de blev inte lika gamla som Israels folk. Han kommer in till härskaren som räknas som en gud i det landet och välsignar honom. Och jag tror att de hade ett något längre samtal än det som vi kan få läsa om här. Men vi får reda på att de talade just om Jakobs ålder. Och jag läste i en sån här bibelkommentar att ja, men på svenska så blir den frågan ganska platt. Ja, men hur gammal är du? Medan den ursprungliga betydelsen är liksom mer att de försöker få tag på, men hur har dina dagar varit? För liksom dagarna som gör livet, det är de som räknas. Sen så lämnar Jakob farao och välsignar honom återigen. Tycker det är spännande att Jakob välsignar en ledare i en annan kultur och en annan religion. Det är också intressant att farao är så välvilligt inställd till dem. Men det punkteras ju på lite olika ställen genom hela Josef-berättelsen att Gud låter olika människor bli välvilligt inställda till dem
för att det som Gud har planerat ska ske. Jag tycker också att Jakobs mod här är inspirerande. Det verkar ju som att han ganska oförfärat välsignar farao med sin Guds välsignelse. Och jag tänker att det har att göra med att Jakob visste vem han hade att göra med. Och det är min första poäng, någonting som jag tänker att vi kan lära oss någonting av. Jakob visste vad Gud hade sagt till honom tidigare. Vi läser från första Mosebok 28 och 14, där fick Jakob det här löftet. De ska bli som stoftkornen på jorden, dina barn. Och du ska utbreda dig åt väster och åt öster, åt norr och söder. Och alla folk på jorden ska önska sig den välsignelse som du och dina ättlingar har fått. Jakob hade det här med sig. Han visste vilka löften han hade fått. Vi behöver också påminna oss om vem det är som vi har att göra med. Vem det är vi tjänar. Två bibelord från Nya testamentet, från Filipperbrevet först. Därför har Gud upphöjt honom över allt annat och gett honom det namn som står över alla andra namn. Och ifrån Romarbrevet 8:31. Vad innebär nu detta? Om Gud är för oss, vem kan då vara mot oss? Jakob visste vem man hade att göra med. Vi behöver också påminna oss om att det är Gud själv som vi kan få en relation med. Och det här leder mig in mot min nästa poäng, att Gud är med oss. Att vi kan lita på honom. I början av texten som vi hörde, som Sanna läste, så stannar Jakob till i Beersheba på vägen till Egypten för att offra till Gud. Och där ger Gud honom en försäkran om att men jag kommer vara med dig. Det stod så här. Och Gud sa, jag är Gud, din fars Gud. Var inte rädd att fara till Egypten. Ty jag ska där göra dig till ett stort folk. Jag ska själv fara till Egypten tillsammans med dig. Och jag ska föra dig därifrån. Och Josef ska bli den som sluter dina ögon. Det som kanske kunde kännas som en färd liksom bort från Gud, bort från den plats som de hade blivit lovade, var inte det. Och Josef fick en påminnelse som han behövde, som han sen levde med, tryggt förvissad om att Gud kommer uppfylla det som han har lovat. Så trygg var han med det, att även om han inte själv skulle få uppleva det, så ville han bli begravd i det land där Gud hade lovat att de en dag skulle återvända till. Han ville inte bli kvar i Egypten, för han visste att en dag så kommer Gud föra folket härifrån. Och det här är en av de röda trådarna som löper genom hela Bibeln. Jag predikade om det här för nästan ett år sedan, och jag skulle vilja återanvända några av de bibelorden som jag hade då för att visa på liksom hur det här poängteras gång på gång genom hela Bibeln. Så vi ska läsa ett antal bibelställen. Vi börjar i första Mosebok. Där Gud säger till Mose, jag ska vara med dig. Sen så får Josua följande löfte. Ingen ska kunna hålla stånd mot dig så länge du lever. Jag ska vara med dig som jag var med Mose och inte svika dig, inte överge dig. Sen sägs det till Israels folk, var inte rädd, jag är med dig. Ängslas inte, jag är din Gud. Jag ger dig styrka och hjälper dig. Stöder och räddar dig med min hand. Och Haggai säger sen, Herrens sändebud Haggai framför då Herrens budskap till folket. Jag är med er, säger Herren. Och går vi in i Nya testamentet så läser vi från Matteus evangeliet, står det så här. Jungfrun ska bli havande och föda en son och man ska ge honom namnet Immanuel. Det betyder Gud med oss. Och lite längre fram i Matteus tittar vi följande löfte. Du är två eller tre samlade i mitt namn, så är jag mitt ibland dem. Och avslutningen av Matteus, ett av Jesus sista ord är ju, och lär dem att hålla alla de bud jag har gett er. Och jag är med er alla dagar till tidens slut. Gud är med oss.
Det är inte samma sak som att det är alltid Guds vilja som sker. Men Gud vill vara med oss i allt det som sker. Vi kan lita på honom. Han kommer inte överge oss. Gud lät Josefs familj bli återförenad. De drömmar som Josef hade haft som ung gick i uppfyllelse. Och temat för idag är ju välsignade relationer. Och här skulle jag vilja stanna en stund. Jag vet inte om ni känner till tysken Dietrich Bonhoeffer. Han föddes 1906 och utbildade sig till präst och teolog. Han var en av dem i Tyskland som tog tydligt avstånd från nazismen när den började växa fram och försökte på lite olika sätt göra offentligt motstånd. Att läsa om Bonhoeffer tycker jag är inspirerande men också utmanande. I vår tid idag när vi kan se hur nynazismen och andra hatiska rörelser bredde ut sig i Europa och runt om i vårt land. Han höjde upp sin röst och sa att det här är inte rätt. Sommaren 1935 så började Dietrich leda ett prästseminarium för blivande präster i Tyskland. Han insåg liksom vikten av att de fick en god utbildning och att de hade ett rätt fokus. De blivande prästerna hade studerat teologi ett tag, men de hade inte jobbat så mycket liksom med hur man predikade, hur man gav själavård, liksom själva hantverket kring att verka som präst. Man höll till på ett gods i ett ställe som heter Finkenwalde. Men det hade liksom en enkel prägel hela det här prästseminariet. Man fick möbler från församlingsmedlemmar runt omkring. Man inredde ett enkelt kapell som man hade och där liksom inledde man och avslutade man varje dag. Och även om det var Bonhoeffer som ledde det här seminariet så kunde det ibland vara svårt att utskilja honom lite grann från de andra. Dels för att han inte var så mycket äldre men också för att man liksom försökte skapa en gemenskap där man var, ja men vi är jämlikar. Vi hjälper varandra, vi leder varandra. De hade några enkla regler som de försökte följa. De tänkte att till exempel vi pratar inte om någon som inte är närvarande. Det var ju bara män som gick på det här pressseminariet på den tiden och sa att vi tilltalar varandra med broder hela tiden. För att påminna oss själva om att vi hör ihop. Hela tanken var att de skulle stödja varandra. Så genom att på olika sätt hjälpa varandra att fira gudstjänst tillsammans så hände någonting. Och om man läser om Bonhoeffers liv så beskriver han den här tiden som den mest tillfredsställande, mänskligt och yrkesmässigt sett. Så var det här liksom den tiden som han kunde se tillbaka till på som något speciellt verkligen. Han fick se hur en grupp genom att överlåta sig till varandra växte i sitt lärjungaskap. Hur de fick hjälpa varandra att bli mer lika Jesus. Hur Guds rike fick spridas genom att de byggde relationer på djupet med varandra. För ett antal år sedan så läste jag en bok som hade titeln Kristen moralhistoria. Det låter inte så jättespännande faktiskt. Den var en del av min utbildning, så det var nog mest därför jag läste den, annars hade jag inte riktigt gått igång på den. Men det var en sån där bok, eller det är en sån där bok som man liksom kommer ihåg vad man verkligen lärde sig ifrån. Det är ju ett antal år sedan nu, men jag vet att den kommer ändå ihåg liksom, ja, men den boken, ja, men där lärde jag mig det där. För jag tycker att boken försöker beskriva liksom hur man har hittat det goda livet på olika sätt genom historien. Hur man liksom har försökt att få till det här livet som kristen. Och det som jag så tydligt tog med mig från läsningen var att när det hade gått bra, när man liksom hade kommit en bit på vägen och hittat lite av det där goda livet, så hade man gjort det tillsammans. Det är inget ensamarbete att växa som kristen. Vi behöver hjälp av varandra med det. Vi
Vi behöver de här relationerna när vi öppnar upp lite mer och vågar gå på djupet med varandra. Där vi liksom tar oss förbi, ja men det var en seg dag på jobbet, ja så kan det vara. Eller ja, jag har fått en släng av influensan som går nu så jag är lite seg. Vi behöver relationerna där vi liksom tar oss ett steg till. För det finns en välsignelse i goda relationer. Relationer kan ju också vara svårt ibland. Jag antar att ni har upptäckt det, ni också. Vi kan bli sårade, vi kan bli besvikna. Vi kan bli orättvist behandlade. Och kanske att det är en del relationer, de som inte är så nära människor som man träffar väldigt sällan, så kanske man kan låta det bero. Men i de där relationerna som vi har nära oss, de som vi liksom vill att de ska bli djupa, då tror jag att vi behöver ta tag i det där. Då behöver vi reda ut saker med varandra så att vi bygger ett förtroende. Så vi inte alltid blir kvar på den där lite mer ytliga nivån, för att vi känner att det saknas liksom en tillit till varandra. Så att vi behöver ta de där samtalen som kan vara tuffa och svåra, men som gör att relationen fördjupas. Och jag tänkte faktiskt ge dig några tips på hur du skulle kunna gå till väga. Inspirerat av en man som heter Bill Hybels. Jag tror att man behöver börja med att försöka identifiera problemet. Men vad handlar det här om? Varför är vi arga på varandra? Varför har vi liksom ett problem? Man kanske har fått sårade känslor. Det kanske har skett ett missförstånd på något sätt. Jag tror att det här ska man blanda in Gud, att be över det, tala med Gud om det. Jag tror det kan vara bra att skriva ner lite. Men det är det här som jag tycker är störigt. Det är det här som jag tycker är jobbigt. Det här är problemet, att göra det tydligt. Sen tror jag att man ska söka upp den här personen så snart som möjligt när man har gjort det. Låt det inte bli ett svårläkt sår på grund av att du låter tiden gå för långt. Utan försök reda upp det här så att ni kan komma vidare. Så det inte blir ett oövervinnligt problem och det blir släkter som går isär för någonting som började som någonting väldigt litet egentligen. Jag tror det är bra att bekräfta relationen. Att börja där. Säga att ja, men jag uppskattar dig, jag gillar dig. Därför så vill jag att vi ska ha en god relation. När du sen ändå börjar nysta i det här som du tycker är lite krångligt, så försök göra det varsamt. Utgå ifrån det som du har upplevt, det du känner, och var inte anklagande. Det brukar man inte komma så långt med. Använd jag känner ofta. Om du tycker att din partner är borta mycket, så tror jag det är bättre att inleda med, men jag kan känna mig ensam ofta istället för att du är aldrig hemma. Då kanske man fastnar i någon slags diskussion om att ja, men jag var ju faktiskt hemma den kvällen. Ja, men, och så blir det en samtal om fel saker. Jag tror det är bra att också inbjuda till en dialog. Att öppna upp och fråga, men är jag helt fel ute eller kan du förstå det här som jag upplever? Förhoppningsvis så kan man få ett gott samtal där man kan komma vidare och man kan komma förbi och relationen kan få ta ett steg till och bli det som det är tänkt. Och jag tror att vi behöver göra det. För vi behöver varandra. Kristen tro är ju personlig, men den är inte privat. Det är tänkt att delas med andra för att vi behöver liksom stötta varandra. Vi läser i texten om hur Josef fick uppleva sin fars glädje. Han liksom fick tillbaka relationen till sina bröder och fick uppleva och sprida välsignelsen av just goda relationer.
Och igår fick jag också uppleva det. Frukten av välsignade relationer. För kanske 10 år sedan så började några ungdomspastorer här i Göteborg att träffas för att be och prata tillsammans. Det här utvecklade sig till en frukostgemenskap som nu träffas en gång i månaden där ungdomspastorer och ungdomsledare i Storgöteborg från olika kyrkor är med och vi äter frukost, vi ber tillsammans, vi pratar om olika saker som liksom, ja men det här händer bland våra ungdomar. Och i slutet av förra våren så bestämde vi oss att för att på nytt försöka pröva att göra en gudstjänst tillsammans. Vi har gjort några olika grejer genom historien när man ser tillbaka. En del lyckade, andra mindre lyckade. Men nu bestämde vi oss för att men vi vill försöka göra en gudstjänst tillsammans. Så gott som alla samfund var med och den 18 oktober förra året så hade vi en helt fantastisk, överfylld gudstjänst i Pingstkyrkan i Västra Frölunda. Det var så bra. Och jag var ganska nervös innan. Framför allt tror jag för att det kändes så viktigt. Ja, men det här är någonting viktigt för Göteborg. Det här är någonting viktigt för unga människor i Göteborg. Men det blev så bra. Och så igår så var det dags igen. Gud, hjärta i Göteborg kallar vi de här gudstjänsterna. Den här gången var vi i Betlehemskyrkan, ett stenkast härifrån, med ett helt annat sorts kyrkorum. Det är massor av sten där inne, om ni inte har varit där och kollat. Men det var succé igen. Runt 500 ungdomar, unga människor, som var samlade för att fira gudstjänst tillsammans. Massa unga människor som sökte sig fram för att få förbön, som få möta Jesus och som fattar beslut som kan vara med och förändra hela deras liv. Helt fantastiskt. Och jag får vara med och se hur flera års av nätverkande bär frukt. Det är väldigt spännande. Och ja, men sådana där tillfällen är en av de grejerna som jag lever för. Något man drömt om, någonting som man har sett fram emot, blir plötsligt en verklighet. Vi tycker inte lika i alla teologiska frågor. Vi firar gudstjänst på lite olika sätt när vi är i våra egna kyrkor, men vi längtar efter samma sak. Att Guds rike ska få breda ut sig mer och mer här i vår stad. Att få se hur Jesus får återupprätta människor, förvandla liv. Att unga människor får hopp och mening in i sina liv. Låt oss be tillsammans. Gud, tack för att vi får ha varandra. Tack för alla de goda relationer som jag får ha, Gud. Tack för alla mina vänner här. Jag ber att vi ska få be ett stöd och en hjälp för varandra, Gud. Jag ber att vi ska få uppleva allt det goda i välsignade relationer. Där man kan utmana varandra till att bli mer lika dig, Jesus. Där vi kan få se hur det bär frukt och hur det blir till en välsignelse för människor runt omkring oss.